Swedbanks stämma avslutades för någon timme sedan och här vid min sida har jag Günther Mårder som företrädde Aktiespararna på denna uppmärksammade stämma. Hur var det egentligen, Günther? Till att börja med, det var väldigt få där på plats, ungefär 400 aktieägare. Stämningen var betydligt lugnare än vad den varit tidigare år. Vi var endast två stycken som ställde verksamhetsrelaterade frågor, precis som på Nordea igår. Det var Aktiespararna och det var Folksam. Vad tror du det där beror på, att det var så pass lugnt, att det inte var fler än en sån solig, nästan vårdag? Jag tror att mycket har att göra med att banken förändras nu kraftigt. Ledningen förändras, Carl-Erik Ståhlberg tackades av idag. Man fokuserar mycket framåt istället för att titta tillbaka på det som har varit. Och man var också väldigt självkritiska. Mikael Wolf la sig nästan på rygg till att börja med i sitt anförande och berättade om att mycket kunde ha gjorts bättre. Och det var nog en av anledningarna till att det blev väldigt lugnt på stämman. En viss ödmjukhet alltså, visar de. Absolut, och det är nödvändigt i det här läget. Vad blev annars huvudpunkterna på stämman? Vad tog du upp? Från Aktiespararnas sida så belyste vi rätt mycket kring riskhanteringen, för det är den stora frågan. Det är där man har fallerat inom Swedbank tidigare. Och hur kommer de här nya kapitaltäckningskraven att slå på avkastning på eget kapital? Och det är uppenbart att bankerna kommer att påverkas negativt. Så vi som aktieägare kan inte ställa samma avkastningskrav som historiskt. Vi tog också upp frågor kring kommande expansion. Och man är tydlig med att det är på kärn marknader man ska växa på sina hemmamarknader. Och där finns ju även Baltikum med. Så att det är ju naturligtvis en fortsatt verkan inom Baltikum och i de befintliga marknaderna där Sverige också är. Men inga nya marknader, förutom det som de kallar för sina hemmamarknader, alltså Sverige och Baltikum. Nej, det intrycket man får är att man inte kommer att expandera i några övriga marknader. Fanns det någon hade du någon kritik att komma med då? Eller var det bara? Ja, man kan titta på till exempel utseendet av valberedningen. Valberedningen tillsätts enligt vad man har kommit att kalla kvartal 3-metoden eller Q3-metoden. Och från valberedningens sida så påstod man att man hade gjort en grundlig undersökning och kommit fram till att det här var den bästa modellen för att tillvarata alla aktieägares intresse. Och jag prövade valberedningens företrädare med att be om argumentation för just varför det här sättet skulle vara det bästa. Och där föll de bara totalt. Så att det är uppenbart att man har inte slipat på argumentationen där. Sen tog vi också upp kring ersättningsfrågor att vi får uppfattningen som aktieägare att man inte riktigt har nått lika långt som de övriga konkurrerande banker som hittills har presenterat sina riktlinjer för ersättningar och anpassningar till Finansinspektionens nya krav. Där har man inte varit lika vass i sitt arbete från Swedbanks sida. Samtidigt så säger man på tjänstemannanivå att vi ligger i frontlinjen och till och med före andra. Och det där syntes ju inte i underlaget. Det rimmar inte riktigt ihop alltså. Nej, utan de ska komma tillbaka under 2010 och presentera en klar plan för hur man tänker hantera ersättningsfrågorna framöver. Och det där är någonting som vi ser fram emot. Tycker du att du fick tillfredsställande svar från Mikael Wolf just på den här punkten? Ja, jag känner väl att Mikael Wolf har tagit på sig någonting av en städroll och kommer också att genomföra en strategisk förändring av banken där det känns som att man börjar närma sig mer och mer det koncept som har byggt framgången för Handelsbanken. Så att det ska bli spännande att följa den här strategiska resan som just nu pågår inom Swedbank. Jag vet också att du tog upp någonting med Robur och en avgiftsmiss där du. Ja, det stämmer ju. Fondförvaltningen är ju väldigt omfattande inom Swedbank och då inom Robur. Över 600 miljarder förvaltas. Förra året så genererar man då ett negativt resultat. Och det är ju chockerande. Hur kan man göra det med dessa höga avgifter? Ja. Och det beror ju på att man i två fonder har tagit ut en alldeles för hög avgift. Vilket tvingar dem att göra en återbetalning på över 600 miljoner till kunderna på grund av felaktigt uttagna avgifter. Och det gör att vi får en förlust i år. Låter det allvarligt? Det är väldigt klantigt skött. Och det får en att misstänka att den interna kontrollen inte riktigt har fungerat. Och förekommer det här inom några andra områden. Det här tror jag är viktigt att de tydligt nu visar framöver att de kommer att sköta på ett korrekt sätt och att det finns en god intern kontroll. Men det är precis det här som man kanske har kritiserat Swedbank för lite risk. Den bristande kontrollen, internkontrollen, riskkontrollen. Ja, och här får vi se nu om de kan få till stånd en förändring. De vill förändra riskprofilen inom banken, det är helt uppenbart. Och nu är det upp till Mikael Wolf att leda det arbetet framåt. Så vad skulle du säga om den här stämman? Vad känner du att den sa? Ja, sammanfattningsvis så kan jag bara konstatera att det är lugnare i Swedbank idag än vad det var för ett och två år sedan.
Jag tror att det finns en tillförsikt inför framtiden och det verkar finnas en förutsättning för att skapa en strategisk vändning och kanske bättre förutsättningar för Swedbank nu framöver. Aktien har ju redan svarat nu om vi tittar tillbaka på det senaste året. Fantastisk utveckling. Men vi kommer som vanligt att följa utvecklingen när det gäller Swedbank noga, det vet jag. Det vet du att vi alltid gör. Bra. Då tackar vi för oss. Jag heter alltså Peter Challis och är utredare på intressebevakningen här på Aktiespararna. Tack.